bara för att vi är på semester betyder inte det att man inte behöver städa. Kom här nu. Kom här nu, båda två. Och jag ser dig under bordet där. Om vi kollar på poolområdet här. Där, om du kollar där. Skulle du säga att det är fint eller stökigt? Stökigt. Skulle du säga att det är stökigt eller väldigt stökigt? Ja, vad måste man göra då? Städa. Kan vi göra det om jag hjälper? Gör vi det tillsammans? Ja, ja. Kom, du också, kom här. Ja, du, ja, om du kollar här, Gigo, är det fint eller stökigt? Stökigt. Ja, vad måste man göra då? Städa. Ja, ska vi göra det? Bra! Välkomna förresten, Oliver är bakom kameran. Hej, hej! Idag ska vi på Tivoli faktiskt, vi var där för 2 år sedan. Här har vi ett klipp. Men det blir kul och se, jag tror att de kan vara lite räddare till och med för att åka saker utan att nämna det. För när man blir äldre får man ju lite mer konsekvenstänkt. Det känns som att Lunabell kommer vara, det kommer bli kul att se de karusellerna de åkte och de man själv åkte. Jag och Rasmus åkte ju en som jag har fått med för livet av typ. Ja, den där osten. Ja, eller vad det var. Ah! Det här är inte safe, det här är inte. Jag vill ner. Nej men en tråkig grej också, Daniel ska ju åka idag. Han var ju bara här några dagar, men hur det har varit kul. Ja, men det var kul att han har varit här i alla fall. Mm. Man önskar att han stannar längre. Verkligen. Men nu ska vi städa innan vi åker. Olivia är ute av sypern. Thank you. Vad gör ni? Vi städar lite, eller vi lär barnen att städa. Det är bra, det behöver de lära sig. Den jag tror mest behöver lära oss att städa, han är ju där uppe någonstans. Kolla, vem solglasögon tror ni det är som ligger här? Vem tror ni det? Ja, Krilles. Och vems proteinshake tror ni mamma har hittat där på andra sidan? Vem tror ni det? Nej, det tror jag inte. Mamma! Vem tror ni har ätit dem? Krille! Ja. Och då är min fråga, städa Krille? Nej. Hur ska barn kunna lära sig att städa om Krille inte städar? Får ju ni säga till honom där. Då säger ni så här. Krille, ska vi städa så ska du städa. Om vi inte städar. Va? Om vi inte städar får du städa. Nej, så var det inte riktigt. Ska jag hämta en påse då? Så slänger vi i allt skräp i det. Mm. Och så ger vi Krille en utskällning sen. Jag hittar en keps också. Vem sa det här? Precis. Ja, exakt. Alltså det är ju så här också. Man brukar ju typ hitta sin sol. Så sen blir det automatiskt att man använder den hela tiden. Men han har ju för fan spridit ut sina grejer överallt. Där borta, där. Jag hittar hans keps här. Ja. Mm. Kolla vad jag hittade i alla fall, en rosa cool påse. Det är ju coolaste städpåsen, eller hur? Ni vet, en del människor, de kan se vuxna ut men ändå vara lite barn. Mm-hmm. Och i den kategorin ligger ju Fabrik Rilla. Det här är så sjukt. Vad är det för motiv på den här? Men också att det hade varit en annan sak om det var utsikt. Och så, alltså förstår du, att det var liksom en cool bild, men det där är ju en selfie i en spegel. Gigo, nu lägger du av, jag vill inte att du ska spruta massa vatten på mig. Hörde, nej! Lionel, släpp pistolen! Ja, försök inte nu att du skulle vattna blommorna med den, för det var inte där du gjorde. Lionel, lägg ner nu. Och sen plockar vi upp kakorna som ligger här och där. Det ligger massa smulor från kakor här. Kommer du hjälpa mig då? Då kan vi ta den fästelsen där. Den, ja. Så lägger vi den här i påsen. Tack. Och så har vi lite smulor här. Krille! Ja. Kan du komma?
Kan du komma lite snabbt? Ja. Kom, jag ska visa en sak. Ja. Vad är det med dig? Aj, så fan! Kan vi få göra ordning oss nu, jävla dumhuvud? Yes. Den var mitt på snoken, va? Ja. Vart är mina fingrar? Ja, men du har ju tappat dem någonstans säkert. Det är någon som har tagit mina fingrar. Har du tagit mina fingrar? Nej, jag har inte. Har du sett pappas fingrar? Har du lekt med dem? Lionel 100%. Har du tagit fingrarna? Nej, jag har inte tagit fingrarna. Varför ska jag ta fingrarna? Vad känner jag på det? Bossan? Jag har inte gjort någonting. Saknas det något på den här? Vart? Saknas det någonting på den här? Fingrar. Fingrar, ja. Har du sett något av den här? Oj! Nej, ja, det var mitt fel. Ja, precis. Det var pappas fel. Det är väldigt mycket att barnen ska vara försiktiga. Ja. Alltså kommer du med en liten leksak. Ja, fast det var inte jag som bippade ut det, men det var mitt fel som... Ja, det var över din telefon. Ja, jag distraherade honom. Vi får gå till botten med det här sen. Någon har ju tagit fingrarna. Hur känns det då att lämna familjen? Jobbigt såklart. Men jag lämnar ju inte helt. Alltså det är det här jag försökte bevisa. Det är bara ett flygbott liksom. Du tar flyget, så kommer du direkt hit. Det är inga problem. Det är enkelt. Alltså typ så här, kom imorgon. Jag kan komma imorgon. Alltså det är svårare än så, är det inte. Ja, för mig, jag vet inte. För mig är allting enkelt. För mig är livet enkelt. Det är så här, åk dit, ja, jag åker dit. Ja, flyg dit, ja, jag flyger dit. Förstår du vad jag menar? Nej, du förstår inte. Du är för ung, Oliver. Hur gammal är du? 8. Precis lätt att hantera kameran. Nej, jag skojar. Jag ska sluta hetsa. För fan, ska jag starta bilen så länge? Ja, vi ses, jag kan säga så här. Vi ses i Abu Dhabi, broder. Nej, men det är riktigt jävla kul att se dig, gubben. Kul att se att du mår bra. Jag kan vara lite svettig på ryggen. Ja, jag kände det. Fy fan, jag var nästan så jag måste gå in och tvätta händerna. Jag kan vara lite småbratt. Hejdå! Hejdå! Älskar dig! Det är riktigt kul att se dig, gubben. Ta en safe trip home nu. Ja, vi hörs sen då. Ja, det gör vi. Hejdå! Ha det bra. Hej då. Jag ska inte åka. Värsta. Kul att du kom hit. Ha det bra. Hej då. Ha det bra. Har ni kramat om honom ordentligt? Var är mina vän då? Och där är det. Och glöm inte att säga tack för allt han ordnat. Det var han som köpte mat och godis och fixade och allting. Vi ses så snart igen. Sköt dig nu. Jag kommer sakna dig. Det gör vi. Man kan tro att det är som en begravning. Ja, det, jo, känns, du, det känns tungt. Det kommer bli tomt. Du kommer fattas oss. Snälla, fuckat upp allt nu. Jag vill inte höra, jag vill inte få polissamtal. Jag vill inte höra att något brinner, något går sönder. Något har hänt på flygplatsen. Okej. Okay. Okej, okay, hej då! Vi har ju Olivia här. Det förhindrar att det brinner ner. Så länge hon är nykter. Hej då! Alla, hej då! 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 Hon kommer också sakna Daniel. Kom! Mm. Hon kommer också sakna, men vi träffar honom snart igen. Vi får vinka till henne. Jag skojar, vi är fucking bror. Jo, men vi ska ju träffa honom snart igen. Han kommer till Sverige och hälsar på oss. Då får vi sakna honom massor. Du och jag kan sakna honom ihop. Så kan vi titta på lite YouTube-filmer när han är med och skrattar åt honom. Och så kan vi... Att han är så tokig. Och så kan vi ringa honom. Nej, skling. Vet du? Ja, men älskling, vi kommer träffa honom igen, Jette. Vi kommer träffa honom massa mer gånger. Tack. Okej. Okay. Så går vi på till. Lite han hade velat att vi skulle ha kul idag. Ja.
Han hade velat att du skulle åka masken och ha massa roligt på Tivoli. Vet du, vi kan skicka videos till honom när du åker masken. Då kommer han bli avundsjuk och ångra sig att han åkte till Dubai igen. Mm. Eller hur? Mm. Ska vi göra oss redo för Tivoli? Mm. Yay! Kom nu. Det blir bra. Då har vi ett litet break här med oss, vi väntar på taxin till Tivoli. Men någon som inte har ett break här hör jag är Bossan som är tillfällig barnvakt. Det skriks här i bakgrunden. Mm. Men vi är stolta över vårt samarbete ihop med Revolut. Ja, det här är sjukt kul. Det är ju någonting vi är vana vid, eller familjära vid kan man säga. Och Revolut är då en bankapp där du både kan konsumera, spara, du kan använda i resande. Mm. Och just nu, om ni använder vår länk i beskrivningen här och gör ett konto som endast tar några minuter så får ni 250 kronor på ert Revolut-konto. Det är gratis pengar alltså? Ja. Varför? Genom att bara klicka på länken och registrera dig. Och det tar som sagt bara några minuter. I dessa tider kan vara bra med en liten extra pott. Och det här är ett bra kort och ett bra sätt att hålla koll på sina pengar. Och det är någonting som jag verkligen, verkligen tycker om med Revolut. Jag kommer instämma 100% i det här. Det är att du behöver inte vänta på ditt fysiska kort att det ska komma hem till dig. Utan du kan använda ditt digitala kort redan direkt. Jag kommer inte ihåg när jag använde mitt. Nej, jag använder bara digitala kort. Ja, alltså, det är en älskar grymt. Digitala kort. Där instämmer vi. Mm. Och dessutom så kan du få 30% cashback när du handlar märken som Adidas och Nike i Revoluts shopfunktion. Så vad väntar ni på? Gå ner till beskrivningen, klicka på länken, ladda ner appen och hämta hem dina 250 kronor. Och tack Revolut för det här samarbetet. Jag har en sak till att säga. Det här är en superbra funktion med Revolut. Det är att du kan ha ett duo-konto. Där det är två kort som delar på ett och samma konto. Om det är till exempel som du och jag som är partners. Mm. Vi litar ju på varandra. Mm. Eller förälder eller en kompis som du delar ekonomi med. Då har du alltså två kort men ett konto där du liksom spenderar, sparar eller vad du gör tillsammans. Kul! Ja. Nu ska vi gå in och undsätta Bossan där inne. Kan vi avlasta honom? Ja, lite. Masken då? Mm. Är du redo? Mm. Du sa ju att du var lite rädd. Är du det? Mm. Inte nu. Inte nu? Den här är ju inte läskig. Du tyckte den var jättekul sist vi åkte här. Ska du mäta dig första? Då ska vi kolla om hon är tillräckligt lång. Godkänd! Ja, du måste åka med mig, men det vill du ju ändå. Går det bra? De drar ner det där sen. Är du taggad? Frille, är du taggad? Jag är jävligt taggad kan jag säga. Nervös, men taggad. Det blir kul. Du är smart att säga nervös när det är barn. Ja, det blir han är inte nervös. Jag är skitnöjd där bak. Han är inte nervös. Det här blir jättekul, det blir jättekul. Vi ska skratta, vi ska ha roligt och vi ska skrika. Mer! Mer mask! Det var det kul! Yeah! Igen! Ge mig pengar! Hur många ska du ha då? Vad ska du göra för något då? Vill du fiska? Vill du inte åka masken? Har han sett en haj eller en bil, då är han förlorad lite. Ska du ha mer pengar? Fyra pengar då, räcker det? Vad säger
säger man nu då? Vad säger man? På en puss. Älskar dig. Älskar dig. Nu ska det fiska. Kom igen, de simmar fort de där, eller? Oj, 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 det strömtar dig. Kom igen, redan i vattnet. Fånga de muslingarna. Kom igen, dra uppåt. En gång till. Kom igen nu, heja, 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 heja. Uppåt, uppåt. Bra! Bra, giggen. Upp. Släng ner den. Kom igen, heja, heja, heja. Upp, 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 upp. Upp, upp, upp. Ja! Han har fått en till. En till, Giggo. Ta de muslingarna nu. De förbannade fiskarna. Kom igen, heja! Oj, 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 oj. Mästerfiskaren. Kolla här vad du får ta. Du får ta någonting här borta. Någonting här får du ta. Jag tror jag kommer få. Ja, men här får du plocka. Du vill inte ha dem här eller? Kolla här, robot. Är du säker? Okej, du vill ha glassarna. Ja, bra. Då tar vi glassarna. Säg det till mig. Vad sa du? Jag har väl mera pengar. Och åka bilarna. Ska du ha mer pengar? Åka bilarna. Ja, kolla Lunis åker ju bilen där. Har du en lastbil? Tumme upp! Jag ska åka den där. Vilken? Tornadon. Ska du åka den? Nej, men du ska åka den. Vi åkte precis den. Jag kommer inte åka den. Varför inte det? Det kommer ju lossna. Nej, det kan... Jag sätter mig inte i sånt. Aldrig. Den är helt säker. Ja, den är helt säker. Nej. Det är bland det sjukaste jag någonsin gjort. Jag kommer aldrig att åka den. Jag är jävla illa av den där karusellen, jag kör lite extra varv, man är på spy. Arshel Badjansnummer bara, one more time. Jag bara, det är Britney Spears, säger jag. Nej, jag vågar fan inte alltså. Ja, men kom igen nu. Nej, men jag har sån jävla höjdskräck alltså. Ja, men... Det är nu du ska utmana dig själv. Ja. It's time. Det här är ju världens säkraste karusell. Nej, det är absolut jo, inte. Jo, det är nu om någon gång. Nej, världens säkraste är det ju inte. Jo, det är. Ska du säga... Ja, att de har extra kollat den. Ja, exakt. Ska du sälja in det här på ett bra sätt så är det bättre att säga. Det är en ganska taskig, dålig karusell. Men de flesta sitter kvar. Jag vet hur vi gör. Okej. Okay. Bossan åker. Vi klipper in mitt ansikte på honom. Nej. Jo, men det har vi, bossan. Nej. Oj, jag måste dö. Men nu är inte du, utan du kommer vara jag. Jo, du är redan jag. Kolla dit så ser du. Du är redan jag. Ja. Nu kommer jag att åka den här. Ja. Ja. Bara jag, eller bara du? Nej, det är jag. Bara du? Ja, ja. Med Krille. Ja. Jag och Krille. Ja. Oliver. Ja. Ja. Kör vi. Bossan, du ser ju! Bossan är kvar där! Ja, då bossan är kvar där! Ja! Hej då bossan! Han är helt svett i sin karusell! Jag är skitbra! Nu är vi uppe i Paris i juli, det här är fint kan jag säga! Oj, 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 oj! I'm Aya fucking Napa! Då avslutar vi med masken. Lunes vill inte gå härifrån utan åka masken.
du se vad som är här i? Då vi se. Chloe vill också se. Vill du också se, Chloe? Åh, får se. Wow! Kolla, nej det är kuvert. Det är ett kuvert. Åh, vad fina! Wow. Jag tycker att den här var fina. Ja, den jag inte var med på. Nej men, ska vi gå och käka lite? Mm, det här var jättemysigt. Och att barnen är på bra humör ändå. Ja men det har de verkligen varit. Nej, nu lägger vi i dem igen. Ja, nu lägger vi i dem så de inte blir förstörda. Förståndigt. Jag vill se. Kolla då. Kolla, där har vi Lunis. Och Luna Bella pappa. Nej, du vågade ju inte åka masken. Du vågar ju inte åka. Hade du också, hade vi haft en bild på dig och mig också. Oj, är du full? Vi kommer nog hit flera gånger. Ska vi gå och äta?